Okay, nå har vi gjort liksom. Nå har vi lagt in här och sen har vi lagt in det här. Eller det är ju färdigt. Det sa jag ju. Ja. Så nu är det bara att vänta så Liam, den ska ut när klockan är 11. Ja, kom ihåg, ni får bara vänta i 10 minuter här, annars kan det bli lite krångel som jag sa innan. Nu får vi testa dem. Okej, men vi testar dem när de är färdiga. Nej men alltså. Ja, men okej. Nu ska vi testa hur goda de är. Vilken tar du, Jolin? Denna. Jag valde den. Och jag ska välja nu. Jag ska ta välja den. Är de här hårda nu då? Ja. Då kolla, ni får vänta innan ni börjar äta de här. För de är ganska varma så innan. Ja, och sen måste de vara lite så här. De kan vara lite mjuka eller så. Okej? Okay? Nu ska vi smaka. De är jättegoda. Så här måste ni göra hemma. Alltså jag med här, de är jättegoda. Men inte utan vuxen. Nej, inte utan vuxen. Vilken sign. Men de här rekommenderar jag verkligen. Ja, det gör jag också. Du. Hur goda för kakor var inte jag. Jag vet, hur goda är inte de? Okej. Vi ses snart. Nu ska vi vänta tills kakorna blir färdiga. Okej. Okay.